Men Guds ängel uppenbarade sig i drömmen för Josef och sa: Hör, Josef, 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 du frome man, stå upp och fly till Egyptens land och ta barnet och dess moder med dig. Ty Herodes tänker dräpa barnet och har sedan knäktar och mördar att ihjäl små, alla gossebarn, både stora och små. Ty var redo och skynda dig fast, så att barnet ej omkommer med hast.